Koka björn heter Mikael Niemis alldeles färska bok som handlar om Lars Levi Stadius, fast det står inte rakt ut i boken. Nej. Men det är väl korrekt, va? Ja. Mm. Han var ju ledare för lästadianismen, kallas väl den riktningen. Och han växte upp, alltså fast på 1800-talet, och granngården mot där du växte upp. Ja, mitt föräldrahem låg bara 150 meter från prästgården där han dog. Så jag har verkligen känt närheten till honom. Det är idag Pajalas största turistmål. Och så står han dessutom staty alldeles bredvid. Du tvingas titta på gubben hela tiden. Mm. Ja, som barn tyckte jag ju, vad är det för någon? Det är en byst som var mycket större än jag. Jag såg upp på honom verkligen, denna stora. Det står präst, botaniker och nykterhetskämpe på sockeln. Trosvännerna reste vården. Och den här blicken uppåt har jag behållit hela livet. Och den finns i boken också egentligen. Ja. Och dessutom kan du lägga till då en på sockeln. För att i den här boken så har du gjort Lestadius till detektiv, ja, kriminalkommissarie, faktiskt. Eller åtminstone en som försöker lösa gåtor. Tornedalens första kriminaltekniker, ja. Ja. Outbildad men talangfull. Mm. Ja, det vill säga en analytisk sort, vilket han nog kanske var i verkligheten också. Han var verkligen det. Man glömmer bort att han var verkligt intresserad av naturvetenskap. Han var framstående botaniker. Bland annat, och intresserad av odling och skolverksamhet för barn. Han har blivit tillägnad en flora nu också, Norrbottens flora. Ja, precis. Och Lennart Stenberg med vänner har gett ut ett fantastiskt praktverk, och den är tillägnad honom, och det tycker jag är så fint. Men när jag går där och letar växter själv, som jag faktiskt gör på min fritid, så vet jag att här var han först. Som inte då gick och gjorde slotter och slog gräs eller skulle jaga eller fiska eller så, utan som faktiskt gick och letade växter. Mm. Och så går jag där 150 år senare. För du identifierar med honom på flera sätt, bland annat ditt växtintresse. Men finns det också andra beröringspunkter? Alltså jag måste bara säga först då, det finns en viss klassskillnad. Det var så det var en lokal tidning i Norrbotten utsåg mig ett år till årets norrbottning. Vilket var väldigt hedrande. Men Lars Levi Lestadius blev utsett till årtusendets norrbottning. Så då har du lite skillnad. Men vi har många likheter. Han var ju författare. Han var ju av samma ursprung som jag, finskt och samiskt. Jag har ju också det i min släkt. Och han bodde där uppe i norr. Sen var han en besvärlig person. Han var inte lätt att ha att göra med alltid. Han sa skarpa saker blev fiender. Annars hade han blivit professor i botanik kanske, eller i religionsvetenskap. Och en av personerna har ju också samisk och finsk i sig, nämligen Jussi. Ja. Är det du det? Ja, det är väl han jag identifierar mig med faktiskt. Mm. Alltså har du någon sån här fantastiskt intelligent, stor, stark person, det går inte att vara han, va? Utan du måste, alltså Sherlock Holmes, de är för abstrakta. Du måste ha en Watson som går bredvid och är, vad gör du, vad sysslar du, hur tänker du? Och det är Jussi, som är en naturbarn, en same från ingenstans, som prosten upptäcker vid vägkanten, och ett hittebarn helt enkelt. Och börjar då lära honom bokstäverna. Och läsandet. Mm. Och själva mysteriet här handlar om en ung kvinna som försvinner. Ja, en vallpiga. Och då börjar man att leta efter henne och så hittar man spår som tyder på att en björn har tagit henne. Så då går man ut på björnjakt och lyckas då småningom fånga en björn och Lestadius kokar kraniet. Och de vill också koka och smaka på köttet, de här bönderna som har fångat den. Därför titeln då. Men Lestadius räknar ut något annat. Han upptäcker att de här spåren verkar vara fabricerade. Mm. Och det han säger just till Jussi, använd dina ögon, dra inga slutsatser, bara säg vad du ser. Vad har du här omkring dig? Och det är det jag tycker är så typiskt en naturvetenskaplig person. Man observerar och man försöker inte gå händelserna i förväg. Men inte bara när det gäller växterna, men håller du den här blicken levande när du går ut i skog och mark? Ja, alltså vi har ju såna enorma skogsområden där uppe. Naturen är ju större än människan. Så när jag går där, då blir jag ju en del av naturen. Jag har jagat älg nu i 2 veckor. Och det är första gången på 2 veckor jag har deodorant på mig. Känns inte ovanligt. Vi är glada för det. Ja. Frågan är, såg du någon älg?
Nej, jag har faktiskt inte sett det här. Men kanske såg andra saker istället. I laget har vi sett det. Jo, men det här att och jag är skogsägare också. Att se skogens ansikte förändras år till år. Va? Både genom årstiderna, men också det där lilla trädet som jag kanske planterade för 5 år sedan. Nu är det en liten planta som börjar resa sig. Och har den blivit älgbetad? Och så vidare. Det är fantastisk, ja, det är sån stillhet och frihetskänsla i detta. Hur lever du ditt författarliv nu för tiden då? Jag bor i Pajala och fortsätter att skriva och tänka framåt. Ja, det är ju det roligaste jobb jag har haft. Men samtidigt är det ju alltid perioder upp och ner. Och under mitt skrivande här så gick min far bort och det gjorde att jag fylldes av andra tankar till exempel. Hade ni en nära relation? Ja, vi var ju alltid ute och jagade älg på höstarna tillsammans. Och det är nog en av de finaste far- och son-gemenskaper man kan ha där uppe. Det handlar inte om att tala eller berömma eller så, utan du visar kärlek genom att kanske stå bredvid varandra på ett älgpass. Det är märkligt att det kan vara så. Bara den där tystnaden och blickarna mellan oss, att man respekterar varandra och hjälper till att slakta kanske. Och så där. Det är vackert. Det är vackert. Jag tänker på de här beröringspunkterna du pratade om med Lars Levi eller Stadis också. Du sa att han var en ganska knepig person, lite bråkig typ. Är du också en bråkig typ? Jag är nog betydligt mer feg än Lars Levi. När han kunde skälla ut både biskopar och professorer. Men han var så föregångsman på så många sätt. Han gick sin egen väg. Till exempel vid ett tillfälle han hade varit svårt sjuk i bröstsjukdom. Och så började han att vandra. Han gick varv på varv runt kyrkan i Karesuando. Och folk som såg det tänkte att han är tokig. Alltså, han håller på att bli galen. Kallar han för vandrarlasse. Och så läste jag en bok om honom, om hans naturvetenskap. Och då visade det sig att Lars Levi Lestadius hade köpt en bok. Sundhetsbok för gemene man. Där en som heter Karl Nordblad rekommenderade motion. Så han var alltså den första motionären. En timmes rask vandring varje dag skulle man ha idka. Och byfolket som jobbar med kroppen hela tiden tyckte han är knäpp i huvudet. Ja, intressant. Ja, vad roligt. Jag har bara hunnit en fjärdedel. Jag tycker det börjar bli spännande nu. Ja, det smyger igång. Ja. Inga spoilers, jag har inte heller kommit hela vägen fram. Ja. Men Koka björn, titeln har sin bäring. Ja, då ska vi med ytterligare respekt då kanske i Lestadius andra njuta av äpplena. Har du någon favoritsort? Åh, svenska äpplen. Ja. Förstås. Det är 1200 stycken, men du behöver inte precisera. Nej, vi släpper det och går och fördjupar oss. Tack för att du kom. Lycka till. Tack så hemskt mycket.